fick jag en, en telefon i, i handen och eh, så sa de, här, “Ta den här telefonen och ladda ner den här appen, eh, den heter Bambuser och gör något.” Jag fick beta-testa egentligen från början och se hur det funkar. Och Det var väldigt mycket som var oraffinerat på den tiden, men det här gör något. Det, det blev ändå någonting som, som faktiskt till slut funkade. Och eh, Till slut av med så, så sa ledningen då, eh, mina chefer och deras chefer, sa att eh, men det, här, det här är bra, det här, det här ska vi fortsätta med. Eh, Vårt mål är att vara live eh, 24-7. Det gav mig verktygslådan att få göra lite vad jag ville. Live shopping är ett förhållandevis nytt fenomen. Och Dagens gäst i poddstudion har varit med nästan från starten. Jakob Laudon, idag på Apoteket AB, tidigare på Kjell Company Och Bambuser, välkommen hit. Tack så mycket. Idag är du projektledare för live shopping på Apoteket. Och här har du iklätt dig en mängd olika roller, både framför och bakom kameran. Hur kan en dag på jobbet se ut för dig? Ja, det är superspännande och jag har ju lyxen att få jobba med det här på heltid. Och en dag på jobbet, ja det låter som att jag bara sitter framför kameran och och är live helt enkelt. Men, men så är det absolut inte. Det är väldigt mycket arbete både före och efter. Ehm, just nu är vi mitt inne eller i planeringen inför Black Week, vilket är en jäkla massa jobb. Ehm, Kommer vi... du på själv vad den här liveshopping-eventet ska handla om? Ehm, ja, det beror lite på. Det, det är så här, just liveshopping, i och med att det är så pass nytt, så, så är det väldigt svårt att facka in det, vad det är och vart det ska vara vem som äger pucken och lite sånt som jag sagt att vi ska komma in på lite senare. Men eh, det beror lite på vilka typer av aktiveringar vi vill göra. Eh, nu inför Black Week så är det ju en större kampanj som pågår eh, och då försöker jag jacka i den så att vi tillsammans kan lyfta olika kampanjer ihop. Eh, som Black Week, om vi bara tar det som exempel, i och med att det är så, så pass nära i tid så, så eh, har vi olika fokus varje dag eh, och då måste jag komma på olika Eh, ingångsvärden eller olika ämnen att prata om varje dag. just. Men det jackar i en större kampanj just den här gången i alla fall. Eh, men det är inte alltid det gör det. Ibland är det helt eh, high och man får hitta på någonting helt, helt nytt. Att vara framför kameran och vara live och eh, chatta med kunder, det är en del av kedjan av liveshoppingen. Det är mycket förberedelser som behövs. Jakob, Föreställ dig, du ska strax gå i sändning för en session med liveshopping hos det nuvarande arbetsgivare Apoteket AB. Hur eh, känner du dig och hur ser det ut runt omkring dig? Um, ja, det beror lite på hur lång tid innan, men eh, ungefär en timme innan då... då förbereder jag, sätter, sätter ljusstyrkan på lamporna och förbereder och kanske ställer upp en blomma på bordet. Jag pratar med min moderator och, och planerar vilka kommentarer vi ska ha i chatten, vilka frågor, eller vilka frågor vi ska ställa till kunderna. Jag har gjort väldigt många livesändningar, jag har gjort ja, närmare 500 kanske. Och än så länge är jag inte nervös, men ungefär fem, mellan två och fem minuter innan livesändningen, det är då pulsen kommer eh, då, eh, det, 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 går inte, det går inte att komma undan, för det är den här live-känslan Vad som helst kan hända live, och det är det som är så spännande. Men två minuter in i sändningen, då, då, går det som, då är det bara att tuta och köra. Lite adrenalinskjuts där. Eh, kameran framför dig, har du fler kameror? En, två? Just nu, den uppsättningen som vi har just nu på apoteket, så är det bara en kamera. Men jag har jobbat i, i olika miljöer där man antingen så, så har jag egentligen bara en resväska med mig med lite lampor och, och ett, ett, en stabilisator som jag går runt med och filmar, antingen mig själv eller andra. Men jag har jobbat i andra miljöer där varit fyra, fem kameror och stora produktionsteam bakom också. Och, och jag har jobbat på sätt där det har varit uppemot 50 personer som har varit liksom bakom kameran och, och tyckt och tänkt saker. Men... Det behöver inte vara så svårt. Just nu på apoteket så är jag för det mesta ensam, förutom gästen. då. I en studio? I, oftast i en studio. Ibland ute på fältet? Typ. Inte just på apoteket, inte än i alla fall. Vi får se vad som händer till nästa år. Men, men jag har varit live från lite olika miljöer, både från studio som vi kör oftast nu, då. det är smidigast för där kan man kontrollera eh, saker och ting mycket, mycket mer. Men det, går, det är så pass lätt och smidigt att det går att köra från en butik. Jag har varit live från en bil, en båt, en husvagn. Så skogen. Eh, ja, överallt. Det är superlätt att sätta upp och, och köra igång. Eh, och det är också väldigt bra för att man, då kan man ta med sig den här Eh, en portabel studio som man kan ta med vart som helst för man vill ha den här genuiniteten i live. Att jag nu sitter och fumlar lite på orden, det är det som är charmiga för det här är på riktigt. Eh, och, och live är autentiskt. Eh, vill man se någonting som är 100 perfekt editerat, ja, men då kollar man på tv eller på, på liksom Youtube där saker och ting är editerat in i minsta detalj. Men, men har light. du gjort bort dig riktigt ordentligt någon gång så du känner nej, nu slår jag av kameran och så kryper jag under bordet? Ja, det har jag absolut. <laughs> vi har plockat bort vissa sändningar för att det har gått riktigt, riktigt snett. Eh, nej, ibland när jag har filmat i, i publika miljöer, självklart kontrollerat, då, eh, men så, så kan det hända konstiga saker i bakgrunden som man märker i efterhand att aj, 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 det där kanske inte var så bra. Det där får vi nog kanske plocka bort. Eh, men det går ju, det går ju att, att göra det också. Det är det som är det charmiga med live, vad som helst kan hända. Det är snart Black Friday, ligger du i hårdträning nu med kolhydratladdning och gym och sånt? Man måste se bra ut på kameran. Nej, det är väldigt mycket planering. Det är väldigt, vi ska ha sändningar nästan varje dag under Black Week. Så att det är väldigt mycket planering. Det är ju, istället för att ha en show så, så är det då helt plötsligt massa olika shower och massa olika ämnen och personer man ska prata med, olika produkter man ska prata om. Det är väldigt många kockar i den här soppan, men, men jag får väl kalla mig själv main chef i det här. Och, och Det är jag som bestämmer vad som, vad som går ut till kunderna till slut. Var hittar tittarna era sändningar? Vi sänder live på vår hemsida, eh, på apoteket.se. Eh, men det går också att skicka ut de här de strömmarna eh, på olika sociala medier. Det går att skicka ut till, till nästan alla stora sociala medier. Men det som är så bra med att behålla tittarna på vår hemsida det är att på hemsidan så kan de shoppa och de kan klicka och läsa mer om produkterna eller ställa sina frågor i chatten då förstås. Men vi behåller tittarna på vår hemsida. Fördelen med det är att vi, vi, vi behåller hela kundresan. Vi behåller också all data. Vi vet ju själva att om, om du kollar sociala medier så scrollar du och så ser du en, en annons på Instagram. Ja, men du har ju ett attention span på två sekunder så du bara scrollar förbi det. Eller man kan prata här gammal media med tidningar eller med, med tv också, en tv-reklam. Och, och man kan prata om att man har flera miljoner visningar på tv-reklam. Men vi båda vet ju om att, att är det reklam på tv, ja men då går man ju upp på toa eller poppa popcorn. Men behåller man kunderna på sin hemsida så... Äger man egentligen hela kundresan? Och nej, man har absolut inte lika mycket tittare som på tv, men potentialen finns att ha det. Men framförallt så äger man hela resan. Fördelen med att faktiskt ha det på hemsidan också är att eh, man ökar engagemanget väldigt, väldigt mycket. Vi har, våra tittare, de är så extremt lojala. Eh, eller Liveshopping-tittare överlag är väldigt, väldigt lojala. Man kanske kan säga att en, en generell snitttid på en hemsida är runt ja, två minuter. Och samma sak om du går in i butik och shoppar, du är inte där inne längre än fem minuter. Men eh, när man pratar om live shopping. Eh, kunder som går in och tittar på en livesändning, de stannar i snitt över tio minuter. Nu pratar jag across eh, alla, alla märken. Då. Eh, och kan man addera tio minuter plus på, på, sin, eh, till, på, på kundresan, det är ju helt, helt otroliga siffror. Det ser du, det ser du ingen annanstans. Än, än en gång. Inte ens om du går in i butik och shoppar, wow. så stannar du där så länge. Multiplicerat med antalet tittare och de flesta går in via mobilen gissar jag. Ja, precis. Det är, de allra flesta livesändningar filmar vi i, i mobilt format eller i, i porträttformat. Det är att vara där kunden är. Och är kunden på hemsidan då ska vi finnas där. Och sen klart, vi, vi vill vara på sociala medier också men vi vill skjutsa in dem på hemsidan för där stannar kunder så, så väldigt, väldigt mycket längre. Eh, och än en gång, jag säger att kunder stannar i snitt 10 minuter och så har man flera tusen kunder. Då har man ju flera, flera hundratals timmar spenderad med kund som du inte får någon annanstans. Det är ju egentligen som att, stå, det är som att stå på en scen och prata ut till en publik. Och, och har man tusen, tusen tittare eller tusen, ja, tusen personer i publiken som väljer att stanna och titta på dig i minst 10 minuter, den det engagemanget det, det får man inte, inte någonstans. Och Dessutom så står de inte bara och tittar. Många av dem chattar, ju, skickar hjärtan eller faktiskt shoppar under tiden också. Du jobbar tillsammans med marknadsavdelningen. Mm. Men jag tillhör faktiskt e-commerce, det vill säga e-handelsavdelningen. Jag skulle vilja säga att jag är någonstans mitt emellan. Och Med min erfarenhet sedan tidigare, sedan andra bolag, så är det svårt att säga egentligen vart, vart det här är. Jag har tidigare jobbat på Kjell Company och där var det en del av, av utbildningsavdelningen. Men då var det ingen som visste vad live shopping var, så då fick det hamna lite vart det hamnade. Hur länge sedan var det? Det är precis i början på pandemin, så var det idag? Tre och ett halvt år sedan ungefär. Men som sagt, idag tillhör jag egentligen e-commerce-avdelningen. Men jag jobbar väldigt mycket mot marknadsavdelningen också. För det är å ena sidan absolut en säljkanal. Men det är också lika mycket en marknadskanal. Det är, jag skulle nästan vilja säga att det är en marknadskanal som kan sälja. Eh, och, och det är viktigt att inte stirra sig blind på just försäljningssiffror, för att det är väldigt mycket varumärkesbyggande. Någonting som, är, som, man in, som man glömmer bort eller som man kanske inte riktigt tänker på. Vill man ha den billigaste produkten av någonting, ja, men då kan man gå in på, på Prisjakt och söka på den och så hittar man den billigaste. Och troligtvis så kan man beställa den utomlands någonstans ifrån. Men det vi vill erbjuda, det är någonting extra. Varför ska du handla just hos oss? Varför ska du handla just på apoteket? Jo, men för att vi kan erbjuda så mycket mer. Vi kan erbjuda eh, rådgivning, utbildning, eh, inspiration och, och, och underhållning i form av, just nu då pratar vi liveshopping, men så mycket annat med. Eh, så att därför ville vi göra någonting extra. När man jobbar för apoteket och det är nalkar sig Black Week, då tänker jag så här, då kanske det finns kampanjer tillsammans med olika varumärken som du ska jacka in. Och det här är, har tänkts ut i ett kvartal i förväg eller ett halvår i förväg. Eller? Om det vore så väl. <laughs> ehm, ibland, ska jag ärligt säga. Ibland finns det såna, såna kampanjer eller såna, såna aktiveringar som är tänkta sen långt i förväg. Ehm, men det är väldigt mycket som händer ad hoc och, och marknaden är ju den den fluktuerar ju och, och man vet inte riktigt vad som komma skall. Men, men det är, när det kommer till just varumärken, där, där behöver man ha lite, lite tid i förväg. Att man måste då planera med, med kunden, man måste få material, man måste planera vad man ska prata om, vilka produkter, vi, vi kanske inte vill prata om varumärket i stort, eller vi vill inte prata om alla produkter. Alltså vissa varumärken har ju hur många hundratals eller tusentals produkter som helst. Nu vill vi prata om just den här serien. Och då måste man förbereda allting som har med det att göra och, och, och eh, bygga upp ett, ett manus eller en struktur kring, kring det man vill prata om där. och Bygga kampanjer och, och marknadsföringsmaterial, och alla sådana bitar. Eh, så att gärna lite, lite tid i förväg. Skriver du manus själv tillsammans då med varumärkesägaren i det här fallet eller är det tillsammans med din marknadsavdelning? Nej, oftast så, så har, har jag ett möte med, med, om vi tar nu varumärket i fråga, så har jag ett möte med dem och så ställer jag bara rakt ut och ärligt, vad, vad vill ni prata om? Vad vill ni fokusera på? Är det några särskilda produkter, särskilda serier eller vad vill ni göra? Vill ni prata om hållbarhet kring ert märke eller vad är det ni vill prata om? Så jag låter dem komma med önskemål om ja, vilket ingångsvärde vi vill ha och sen så därefter så bygger jag upp en struktur. Jag ställer också väldigt mycket frågor till dem. Vilka frågor vill ni att jag ska ställa? Så att ändå de får vara med och påverka innehållet så att det inte är helt jag som gör allting för att då kanske inte de kan göra eller säga allting de vill. För de sitter med, i det här fallet då, så sitter någon representant från varumärket med dig som bisittare? Oftast, ja. Jag har gjort livesändningar tidigare också där, man, där, där de har gett oss i princip fria händer. Vi vill jättegärna att ni pratar om våra, de här tio produkterna. Glöm inte att säga det här. Ja, men då, då har man ju fria händer och kan göra lite vad man vill och, och det har blivit bra också. Men ja, nio av tio gånger så, så är det någon representant med ehm, och då är de oftast med i bild också. Ehm, så att man, man har en konversation och, och det var faktiskt jättebra att ha där. För att om man tar ehm, nu ska vi inte nämna varumärken så, men när man tar varumärke X eh, och sen så eh, när man vill köpa det, eller köpa produkter från det varumärket, då har man, man har ingen personlig koppling till det. Och just det här med liven, det är så, så kul för att man kan få en mycket, mycket mer personlig koppling till både brandet, om vi tar apoteket nu och som återförsäljare, men också varumärket man pratar om där de kan absolut använda sig av ambassadörer eller influencers eller sådana saker. Men det är också jättebra att ha med en, en representant i form av en expert eller så. Så det liven gör då, det är att den, den enablar oss att dels så får våra kunder få ett ansikte på apoteket som är en jättestort, ett jättestort bolag förstås, men det är svårt att få en, en personlig koppling till det. Och samma sak med varumärken man pratar med. Jag har gjort, nu, nu, det här är ett så pass stort bolag så det kan jag väl prata om, men, men Google. Jag har gjort en livesändning ihop med Google som är liksom typ världens största bolag. Men det, som kund så har man inget ansikte på dem. Men där hade vi en, en, en stjärna, Filip från Google, kunde vi säga. Och då fick ju kunderna ett ansikte på honom. Då har man en mycket mer personlig koppling. Så då blir man utbildad, inspirerad och faktiskt får en lite av en personlig koppling till det varumärket. Det det i live shopping -sammanhangen, då, då sker kommunikationen med tittarna via en chatt. Sköter du den själv? Um, ja, alltså är man framför kameran och, och pratar då, då kan man ju styra chatten. Man kan ställa öppna frågor och, och liksom, leda dem åt, åt det håll man vill. Men sen där kan ju hända lite allt som helst, vad som helst också. Ja, Vad händer om det kommer en superknepig fråga om hållbarhet, till exempel? Där är det jätteviktigt att... Kan inte jag svara på den, då, då kan man studsa den vidare och säga du får jättegärna höra av dig till... Ja, och sen så skicka vidare. Men vi har... Eh, jag har nog aldrig varit med om en livesändning där vi inte haft en representant internt också. Så att jag har, har en eller ett par eh, kära kollegor som sitter med mig, men de sitter då bakom datorn istället och sitter med och modererar chatten och svarar på frågor och också styr chatten lite åt det hållet man vill och även påminner om man har en rabattkod till exempel så att man skriver ut i, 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 jag kan säga att vi har en rabattkod, men, men har man det i skrift också så, så är det mycket smidigare. Men den hjälper också mycket till. När man tänker liveshopping så kanske inte är apoteket man tänker först på, utan ett företag till exempel som Kjell och Company. Men jag tänker innan vi lämnar apoteket här, för att eh, det finns ju mycket hudvård och det finns eh, makeup, hårvård och så vidare. Men det finns ju också en annan sektor som du berättade om, egenvårdssändningar. Mm. Och du är ju inte utbildad farmaceut till exempel. Nej, jag Hur kan. tänker eh, du då? Jag, jag ska hellre säga att jag kan ingenting om apoteksprodukter om jag får säga så. Jag har lärt mig jättemycket nu under min, min tid på apoteket, men jag är som sagt jag är inte utbildad farmaceut eller rådgivare på något sätt. Eh, min roll eh, ser jag snarare är, jag är kundens ögon och öron. Jag är programledare kan man säga. Sen gör jag jättemycket bakom kameran också, men jag är programledare och, och leder kunderna och ställer kundernas frågor. Och jag tror att just för min del eh, så är det någonting positivt där jag, alla frågor jag ställer, de ställer jag helt ärligt. Jag, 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 jag kan inte prata över huvudet på någon för jag tror att våra kunder kan mycket mer än vad jag kan. Eh, så att eh, just när det kommer till apoteket så så de frågorna jag ställer, de, de, är, de är genuina. Ställer jag en fråga till en expert så, så undrar jag det faktiskt genuint. Hur väljer du ut experter vem som ska svara? Är det ett varumärke så frågar de vem de vill ha. Sen kan jag komma med mina inspel om jag tycker att det ska vara en influencer eller om jag tycker att det ska vara en ambassadör eller en, en eh, expert på produkten eller en produktutvecklare kan det vara också. Det är lite vilken ingång man vill ha. Och där, just när det kommer till, till varumärken, då får man ställa frågan till dem. Hur vill, ni, hur vill ni göra? Men om det är bredare, typ egenvård, då ska kunna vara torra fötter eller vad det nu ja. var för någonting, då, då kanske ni har egna Precis. experter? Precis. Tar vi apoteket nu som exempel, då, då, då har vi ju jätte, jättemycket expertis inom bolaget. Vi har ju, dels har vi kategoriutvecklare och sen så har vi sortimentschefer. Vi har ju eh, massa eh, alltså, terapeuter och, och, och rådgivare och farmaceuter. Och, ja, där, jag, har, jag har mycket folk som helst att välja på. kan säga. Får de göra audition först så vi vet att de funkar framför kameran? Lite så. Eh, Men... Eh, det räcker oftast att ta ett möte bara och, och liksom, så känner man av lite. Och, ja, skulle det passa framför kameran eller inte? Eh, inte inget illa, illa ment, men man måste ha en personlighet som lite kommer ut. Ja, eh, mm. Men sen är det också mitt jobb som, i, i det här fallet, då, programledare att faktiskt ta ut den personligheten. Och en få del blir bättre tv än andra. Ja. Spelas de här sessionerna in så man kan titta på dem i efterhand? Eller hur funkar det? Mm. Jajamän, de, de spelas in. Även om vi vill, liksom vill trycka på att, att så många kunder som möjligt så, såklart ska titta live. För tittar man live då kan man, då kan man chatta och gilla och hoppa och alla såna saker. Och, och på sätt och vis påverkas den igen. De frågorna jag som kund ställer, de mm. kommer ju programledaren förhoppningsvis svara på. Du märker var publikstrycket ligger. Ja, men exakt. Men de spelas också in och ligger kvar på hemsidan och vi lägger upp dem på massa olika ställen i efterhand också. Så att man faktiskt kan titta på det i efterhand för att innehållet är ju fortfarande detsamma. Även om det är inspelat så har vi helt plötsligt skapat innehåll som går att återanvända på massa andra ställen. Ehm, pratar vi om den här, om vi, vi pratar om retinol till exempel som är hett nu, eller snigelserum. Vet jag, het, just nu. Ehm, då är det ju många kunder som, även om de inte har tid att titta på den här livesändningen som är just den här dagen, den här tiden, så innehållet är ju fortfarande detsamma och går att titta på i efterhand. Sen kan det absolut vara vissa delar som, som har vi rabattkoder eller särskilda kampanjer, mm. ja då kanske den tar det slut åldras, efter några ja. dagar. Det är åldras, men till 90 procent så är innehållet detsamma. Du är ju verkligen en spindel i nätet på det här som får röra dig över en mängd olika liksom, gränser inom organisationen och ämnesmässigt. Och så. Vad tror du behövs för egenskaper för att man ska tycka om det här och tycka att det är roligt? Man ska tycka om och, och, och vara relativt bra på att jonglera. Det är väldigt många, många bollar i luften samtidigt och väldigt många personer man pratar med och väldigt många som, som har sina inspel. Men vi vill prata om den här produkten eller vi ska ha kampanj på det här. Och, och sen så ska man ju då marknadsföra det här och det ska sig i en mängd olika kanaler. På det så ska ju jag också kunna eh, ja, vara framför kameran, kunna både läsa och skriva ett manus utan att det blir för styltigt. Eh, jag gillar inte riktigt att säga manus för att det egentligen... Eh, man, stolpar. Ja, man stolpar upp. Mm. egentligen eh, men också rent tekniskt. Alltså jag har jättemycket tankar kring hur det ska se ut både framför och bakom kameran. Eh, hur det ska se ut på hemsidan. Jag har även designat liksom hemsidor för det här enda målet eh, Men också rent tekniskt, liksom hur filmtekniken funkar. Att vilka kameror vi filmar med och, och allt som har med det att göra. En, en har... resurs och en lite jobbig äckel <laughs> ibland alltså, eller? <laughs> ja, absolut. Ja, jo, men så är det. Och, och det också, ska väl också sägas, just det här med att shopping är ju så pass nytt. Det har ju absolut att det har funnits tidigare, funnits varianter av det tidigare, men, men det fick ju en, en skjuts i, i och med pandemin. Så att liveshopping som, som det ser ut idag, det har ju bara funnits i några år. Eh, och med det sagt så, så, är det, eh, så har jag turen att faktiskt få, få jobba med det här på heltid. Eh, och det är långt ifrån alla bolag som gör. Eh, jag har också jobbat på Bambuser som är en av de eh, tjänsterna som, som tillhandahåller själva mjukvaran för att sända live. Och där jag gjorde där var att jag åkte runt till en mängd olika företag över hela världen och, och, och eh, spelade in livesändningar åt dem. och Genomgående för väldigt många bolag det i alla fall, det var att eh, de hade inte riktigt någon dedikerad avdelning eller person som tog hand om det. Det var en... en en marknadsförare eller det var en, en extern byrå. Ja, någonting som liksom fick det lite i knät och de har ju 10 000 andra saker mm. att göra. Eh, och så får man det här med liveshopping i knät också och ska göra någonting. Och då, då, då faller det lätt mellan stolarna för att det finns inget facit. Eh, ingen, jo, nu vet vi väl till, ja, på sätt och vis hur det ska gå till. Men, spännande att få vara med och forma det så här tidigt. Och det okay. var när du jobbade på Kjell som du tog dina första ser på den här banan? Stämmer det? Mm, det stämmer. Eh, jag jobbade på och både som säljare och butikschef och till slut på huvudkontoret som utbildare. Och, och rätt vad det var en dag så, så kom pandemin. Då. Och då fick jag en, en telefon i, i handen och så sa de, här, ta den här telefonen och ladda ner den här appen. Den heter Bambuser och gör något. ja gör något. Ja, ja vi, vi testar. Och det här var precis, precis i början. Det, Live-shopping existerade liksom inte riktigt i, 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 ja, i västvärlden. Ehm, så att, ja, för det är väl starkast i Asien? Precis, det är väldigt stort mm -hmm. i Asien. Ehm, och, och, men, men det blir större och större här, absolut. Ehm, men och gör något, fick Jag, ju, ja, jag fick beta-testa egentligen från början och se hur det funka. och Det var väldigt mycket som var oraffinerat på den tiden. Men det här gör något, det, det blev ändå någonting som, som faktiskt till slut funkade. Och till slut av med så, så sa ledningen då, eh, mina chefer och deras chefer, och sa att Men det, här, det här är bra, det här, det här ska vi fortsätta med. Eh, Vårt mål är att vara live eh, 24-7. Oj då, nej. nej. Ja, nej. Mm. Nu är jag bara ensam och, och, ja. och jag har mm. massa andra saker att göra. Även på den ja. tiden så hade jag andra saker att göra också. Men eh, till slut så sa de att Men, du får göra det här på heltid. Eh, och Just att de sa målet är att vara live 24-7, mm -hmm. det gav mig verktygslådan att få göra lite vad jag ville. Och just också med tanke på att liveshopping var så pass outforskat på den tiden, så jag har varit live åtta på morgonen, åtta på kvällen och allt däremellan. Hur är längsta sessionen? 12 timmar. Tolv... timmar, Men då var du inte helt ensam? Heller. Inte helt ensam. Jag hade, hade kollegor med mig. som, Det var lite som en, som en talkshow. Tänk er Bingolottos kväll fast utan, utan husband och publik. Vi hade publiken live istället. Men vi hade lite olika gäster, lite olika teman och lite olika tävlingar och sådär. Man var skapligt mör efteråt, men wow, det var en, det var en upplevelse. Har inte Kjell och kompani liksom en, en historia kring how to förklaringar och videos och, och alltså böcker. Mm. Så här funkar det, och så. Ja, alltså det. Det var också en bra grogrund för det här. Verkligen. Kjell Company tänker att, att teknik ska funka för alla, eller teknik, teknik är för alla. Och jobbar väldigt mycket på det här med, med att bygga varumärket och, och bygga tillit till kunderna. Eh, så det var ett jättebra forum att faktiskt göra det. Och, och där har jag också ynnesten att idag få jobba på Apoteket där man också har en väldigt stark grund, en väldigt stark kundbas och där kunderna litar på en och litar på det man säger. Eh, så det här med rådgivning, utbildning, inspirerande, eh, det, det, är, eh, det är så viktigt. Det är det verkligen. När, Innan du började på Kjell och Company, har du någon slags bakgrund av att liksom, tycka om att vara publik eller stå på scenen eller någonting sånt? Nej, jag har kastat mig lite ut i det här. Och nu tycker jag om det jättemycket. Jag har förvisso pluggat pedagogik och ledarskap, så att jag har det med mig i bagaget. Så att jag kan föra mig i den typen av sammanhang och har stått lite på scen och den, den typen av grejer tidigare också. Men det har ingen, ingen erfarenhet eller liksom kunskap kring det så. men Jag har kastat mig ut i det här och nu, jag fyra år in, så nu har jag väl erfarenhet i alla fall. Eh, tänk fritt, om fem år, tror du att du jobbar med liveshopping fortfarande? Definitivt. Eh, absolut. Jag har ju som sagt haft turen att dels få jobba med det från start, eh, eller ja, så gott som start, men också så har jag haft eh, sådana roller där jag har fått jobba med det eh, till 100 procent. Och om fem år så är jag säker på att liveshopping har eh, exploderat på visst sätt. Man pratar liveshopping och jag vill egentligen Ta bort det, inte ta bort det uttrycket, men det finns så mycket mer till just live-shopping. Det, det är inte bara shopping, det är inte bara försäljning, det är utbildning, som sagt, det är utbildning inspiration och rådgivning och hela den grejen. Och om fem år så, så används det. Just video, det, det växer ju bara och blir större och större för varje dag som går. Och det kommer bli en väldigt mycket större del i e-handlares eller handlares överlag i deras arsenal av, av marknadsföringsknep. Eh, och eh, jag, jag kommer absolut fortsätta jobba med det här framåt. Om det är någon som lyssnar nu och tänker det här vore någonting för mig, det här skulle jag vilja fundera på och jobba med. Vad, vad kan första steget vara? Jag tror att det första steget är att prata med, med sin marknadsavdelning. Eh, om man inte redan sitter på marknadsavdelningen och förhoppningsvis så har man lite, lite fria tyglar att göra lite vad man vill där. Men, men sök på live shopping, det finns, det finns hur mycket som helst. Och, och det finns så mycket information och, och att tillgå som helst. Det finns massa olika tjänster man kan använda sig av också. Eh, och så får man bygga, bygga upp det lite som man, som man vill göra, hur man själv vill göra. Lite som, som första frågan jag ställer till varumärken, hur vill du göra det? Eh, det finns olika sätt att göra det på, olika eh, tjänster man kan jobba med för att bygga upp det. Tack och Då släpper vi iväg vi vidare till gymmet då för att förbereda dig inför den hektiska veckan. Ja, tack så jättemycket.